Icke värre än vi har nu. Det var inte lodd där. Nej. Det var något som var tynnare än det där, för det var... Han sa det var 100 och... Kan det vara 114 brej? Men det är inte dock bra att ha den i lodd med där nu då. Nej. Så du får kilt den. Om du klämmer den så blir det ju T-snitt. Så blir det? Då blir det ju en T-snitt. Ja. Den där vinkeln. Räcker det bättre för det ringde där? Det är nog väldigt bra för det. Det blir satt alltså. Det var ju nästan höjst idag. Det är ett spörsmål. Kommer vi här då så kommer lista. Ja. Det går ju, men det var lite dröjt. Ja. Jag tror inte det är där, men jag tror att vi gör det på det. Här uppe är det ju bra. Ja. Nej, vi gör inte nog med det där. Låt det bara vara det. Hoppning i vägen. Jag kommer att börja ana att det blir mycket bättre plats i hytta. Det här är inte saga här. Nu är vi vart här. Det var vatten och pitt. Banka den in här. Ska ha den in i stua. Ja. Ja, ja, den sitter stålbjälkus på plats. Ja. Har du så banka upp men inte den är till då. Ja, den är där. Ja, men då får vi saga av det här. Ja, han måste saga bort en bunnsvilla. Halvvis in i stugulvet. Ja, det är också det som är problemet där. Andra där. Vägen. Få saga kort. Det är en sån långsager, så du må nog saga. Vad är det? Det var flott. Eller som plåta och... Som en asfaltplåta. Asfaltplåta, ja. Körde ju pent. Ja.
glossande. Frid och gammel, ska det det? Ja, det är 3, 4. Nej, 3. 3, okej. Okay. Ja. Då får du 3 till och så får du rest. Ja. Jag har ingen igen. Nej. Jag får ta den. Åh, oh, ja. Vad ser jag? Den är så fin här. På väg hem. Lång dag. 6 timmar. Det är vått. Traskar vi lika gott igen. Lika gott som vi sitter på den där humpeditten så går vi igen.